Omgång 3 väntar nu till helgen för BC Luleå U19. Det är SM och två tuffa matcher som väntar. Coach Jakob Sandén, vad tänker du spontant inför det som komma skall? Jag tror att vi kommer komma ut och spela starkt direkt från början. Försökt lägga mycket fokus på just de bitarna. Att komma ut starkt direkt, sätta tonen direkt. Inte komma ut rädda helt enkelt. Och ta det därifrån. Sen brukar spelet komma eftersom. Vad är det som har funkat bra tidigare omgångar så att säga, som att vi har tagit oss hela vägen hit? Första omgången så strugglar vi lite i första matchen mot Fryshuset där vi kommer ut lite på hälarna. Efter det så steppar vi upp defensivt framförallt, och det är väl där det är ju där det gäller någonstans, att steppa upp defensivt och komma ut direkt ur den aspekten, och det tycker jag vi gör i omgång 2 mot Östersund. Får ett första spelpoäng, får ett snabbt stopp, poäng, och då blir det väldigt enkelt att spela basket därefter. Man får med energin från bänken och energin på plan också. Så fortsätta rida på den vågen fortsatt framöver här nu. Och det är Norrköping och Alvik som står för motståndet nu. Hur pass bra koll har du på dem? Huddinge ska jag tillägga där också. Har en del koll. Jag vet framförallt Alvik och Norrköping som vi möter nu på lördagen. Det är väl där vi har lagt mest fokus först och främst. Har ett gäng spelare som spelar i basketettan. Några med ganska bra statistiksiffror därifrån. Kolla lite video. Men jag tror att vi har en bra chans, som sagt, om vi spelar vårat spel och inte fokuserar för mycket på vad de gör, utan kommer ut starkt defensivt och försöker styra matchen dit vi vill, eller matcherna. Och sista dagarna här nu innan avresa, vad väntar på träning för grabbarna? Nu är det ju mest att bara komma in i flås, komma in i spelrytmen. Vi har ju inte haft optimal uppladdning med tanke på sportlov förra veckan. Ett gäng borta sådär på resa. Men försöka fokusera, komma in i våra grejer, komma in i vårat spel, hitta tillbaks, hitta flås, hitta skyttet och de delarna. Så det blir mest bara genomköra det här nu fram sista träningen idag och sen resa imorgon och sen vara redo inför helgen. Vad tror du om våra chanser att avancera ytterligare? Det beror precis som man sa där, att beror helt på hur vi kommer ut. Jag tror det ligger i våra händer. Kommer vi ut starkt och sätter tonen i första matchen mot Norrköping så får vi den energin vi behöver för att fortsätta spela bra resten av omgången och även vidare då i så fall. Men det är tre starka lag vi möter. Det sätts på prov varje gång när vi möter, kommer ut i SM och får möta folk i vår egen ålder och se hur vi står oss mot spelare och lag i vår egen ålder. Och det är alltid intressant att se. Så det ska bli intressant, men komma ut starkt direkt från början så tror jag att vi har en väldigt god chans att ta oss vidare till kvartsfinalspel. Tack!